Efter 8 års dvala har han vaknat igen. Jag kan känna det i luften. Första gången vi möttes var jag 9. Efter en lång, hård kamp klarade jag mig och han försvann. Men efter det var jag aldrig bara Nova igen. Jag blev supernova. Jag hade inget annat val. Andra gången vi möttes var jag 15. Jag var mer förberedd den gången, men så många år hade gått att jag lite naivt började tro att han dragit sig undan för alltid. Precis då dök han upp igen. Jag lärde mig då att jag måste slåss tillbaka. Om han ska försvinna för alltid måste jag förgöra honom. Han ska inte få döda mig. Det här är den sista striden. Sjukdomen ska dö. Så.